Nu vill jag från Nordfarm presentera vår självlastande sandspridare från Sami. Här visar vi upp vår Heavy Duty-serie SLF, en serie konstruerad för dig som är entreprenör och kör dagligen med sandspridning. En kraftfull modell med hög kapacitet, förstärkt behållare och enkelt underhåll. Matarvalsen har även här en speciell rengöringsborste som minimerar fuktig bulkmaterial och ger en jämnare spridning. Slitstark gummiduk med tre lager förstärkning som garanterar lång livslängd och jämn sandning. Motorn och transmissionssystemet finns inuti behållaren, vilket eliminerar utstickande detaljer. Spridaren har även en blandarvals som krossar större bitar bulkmaterial. SLF 2100 har en arbetsbredd på 2100 mm och en kapacitet på drygt 2 kubik. Spridaren kräver ett oljeflöde på mellan 40 och 70 liter per minut. Se alla våra kompatibla fästen, tillval och vår återförsäljare på nordfarm.se.